Utveckla och förenkla. A. 11 och 20 är det. A. Gör x, så tar jag med 2. Upphöjt till 3. Parentes upphöjt till 3. Nu, det finns en formel för den här, men jag ska inte gå igenom formeln. Men jag vill att ni ska lära er att det ska se ut så här. Så. Kvadreringsregel, ni har gjort det redan, så har vi. Jag gör först den här. Och sen multiplicerar vi med produkten av kvadraten då. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 2. Multiplicerar med 2x. Ja, där har vi 4. Det är den som vi skulle. Jag ska bara förenkla. Där har vi 4. Och sen den här nu multiplicerar vi med den. Så har vi x upphöjt till 3. Så har vi negativ 4x i kvadrat. Sen den tredje nu då. Vi har positiv 4x. Den andra termen så har vi negativ 2x upphöjt till 2. Sen negativ 8x. Sen negativ 8. Så har vi x upphöjt till 3. Med 6x i kvadrat. Vad blir det? Nej, det är positiv 8x. Det är 12x. Ja, där är 12x. Sen minus 8. Som ni har sett nu kanske är det finns som heter Pascal-triangel. Som ser ut så här. Så. Alltså den som vi har först är 1, 2, 1. Som vi har a plus b i kvadrat. Så ser ni att det är a upphöjt till 2 plus b 2ab plus b upphöjt till 2. Det är den som vi hade. Så det är nästan som a 1, 2, 1. Den där. Här. Och här nu då. Den tredje. 1, 3. Vad blir det? 3, 1 ska det vara. 1, 3, 3, 1. Så har vi. Jo. Så har vi den här 3. Som ni ser här, det finns 3 här. 3. Den här är 3 gånger 2 som ni ser här. Vi har 2, det är därför att vi fick 6. Här är 3 gånger 4. Kanske det är bättre om jag ska gå igenom exakt samma. Och sen har vi a plus a upphöjt till 2 plus 2ab plus b i kvadrat. Den här är samma sak som a plus b i parentes upphöjt till 3. Så om jag multiplicerar den och den så har jag a upphöjt till 3. Och den så får jag. Därmed 2a upphöjt till 2b. Och den tredje först. Sen vi har ab i kvadrat. Sen vi har a upphöjt till 2b. Och den här blir 2ab i kvadrat. Och den sista plus b. Upphöjt till 3. Så om ni tittar här då. A upphöjt till 3. Därmed 3a upphöjt till 2b. Plus 3ab upphöjt till 2. Plus b upphöjt till 3. Sorry. Som ni ser, det finns 1 där. 3, 3, 1. Här har vi 1, 2, 1. Som Pascal-triangel. Det är inte, det är lite utanför eran kurs. Men läser du 3BC VUX så kanske det är viktigt att du måste kunna lite av Pascal-triangeln.
Det nästa blir 1, 4, 6, 4, 1. Så man ser här 1 och sen 4 där, och sen 6 och sen 4 igen, och sen 1. Alltså summan av dem där. Det är jättelätt att se mönstret. Hoppas att du kan koncentrera först den här, eller hoppas att du kan göra förbättra dina kunskaper i matematik.